Nu ska jag visa vart vi ska gå. Nu ska vi gå här. Så går vi ut här. Och så går vi den här spången här. Det är jättefint. Jag har ju gått den här turen förut, men Abbe har inte varit med på den. Så det är intressant för han. Så kommer vi. Tjena. Tjena! Nu har vi parkerat bilen i Småland. Vi är i Småland? Ja, det är i Småland. Store Mosses nationalpark. Vi har parkerat i Lövö. Så ska vi gå härifrån till Svärnö, tror jag det heter. Det är mycket namn. Vi ska läsa på lite på kartan här. Jag tror det fanns en karta att få här framme. Ja, så låter detta äventyret lite spännande. Det kommer bli en övernattning där. Vi kommer äta lite mat som vi har med oss. Ja, bara ha en allmän fin övernattning här, ja. I nationalparken. Så häng med om det låter spännande. Fel sida. En karta, jag måste ha en karta. Jag kan ta den. Och jag kan få en på tyska också. Ja, på andra språk. Åh, jag vill ha en på en. Sådär. Då är vi framme här vid Lövö. Och det ligger ju här. Här är vi nu. Här. Ja. På kartan där. Nu ska jag visa vart vi ska gå. Nu ska vi gå här. Så går vi ut här. Och så går vi den här spången här. Det är jättefint. Jag har ju gått den här turen förut, men Abbe har inte varit med på den. Så det är intressant för han. Så kommer vi hit bort här. Går vi över järnvägen här. Så går vi hit. Så kommer vi till naturrum där. Och sen ska vi gå här. Upp. Här finns ett fågeltorn. Där kan vi titta lite ut över sjön här. Kävsjön. Och så fortsätter vi runt här. Och så kommer vi till södra Svänö. Där ska vi bo i natt. Där får man kampa. Här står det camping där. Det enda stället där man får kampa. Och så får man kampa här där vi är nu också. Det är de enda två ställena. Men det är lite för tidigt för att kampa. Aha. Vi har gått 500 meter från bilen. Vi har gått här. Ja. Och sen imorgon så kommer vi gå här. Så kommer vi gå här. Denna rundan så. Och sen kommer vi gå tillbaka här på samma här. Eller om vi går in i skogen här. Vi får se vilket vi går. Beror lite på hur det blåser och sådär. Men det är jättefint här ute på mossen. Det är det finaste på hela stället. Är vi här? Där är vi. Där är vi, okej. Så nu följer vi det gröna spåret då. Okej, gröna. En bit. Okej, gröna. Jag så ska vi ut på lilla Lövö. Ja, då fortsätter vi, Abbe. Du har kartan i handen. Och här finns det ju också, här kan man ju hyra, detta är ju vandrarhem här. Så här kan man ju hyra en säng då från, jag vet inte om det är SDF eller... Ja, osäkert. Vi får återkomma i frågan. Securitas vaktar. Ja, Securitas sköter om vaktningen. Där finns även en raststuga där. Här finns en liten grillplats om man vill grilla och sådär. Där finns det även på den andra dit vi ska. Så vi har någonstans att sitta. Och där finns det också vandrarhem. Södra Svärnö heter ju där dit vi ska. Så, nu går vi, Abbe. Kom igen. Utanför
Oj, trångt med ryggsäck här. Jag kommer kanske inte gärna. Jag ska bara visa här. Så här är det då man får, om man är i Lövör då, om man vill campa, så är det ju här. Mm. Det är inte som de har avsett för camping. Jag vet inte om det är, jo, men det måste ju vara här då. Ja. Kanske inte. Ja. Inte lika, jag tror. Nej, det är ju finare uppe vid huset, men där får man egentligen inte campa då. Så det är här de hänvisar till då. Jag kolla, vad är verkligen att betala lite för att få sova där? Eller att sitta här utan vatten? Ja, men man tar ju med sig vatten därifrån. Ja. Ja. Aj! Här ute. Utanför träna här. Det är svårt att se härifrån. Vi går ju in i en liten skogsdunge här som går på en liten ås. Så har vi mossen på båda sidorna. Här ute. Och så på andra sidan här. Och snart kommer vi ju ner här. Och ska ut på halvön där och sen lämnar vi fastlandet. Så kommer vi ut på mossen. Där ute är det magiskt. Väldigt vackert. Abbe har inte varit där så han ska få uppleva detta idag. Ja. Jag vet att jag och brorsan var här första gången när vi kom ut där. Det var fantastiskt. Det var en wow-upplevelse. Ja, så se om vi får med dig i kameran hur vackert det är. Och där startade leken. Nu kom Pokémon på. Det här var ett konstigt djur. Aha. Vad är det? Det är en del av en hoodtröja. Ja, den som ser det här och som saknar sin... Om det är någon som ser det här då som saknar en bit av sin hoodtröja, då vet ni när den hänger där. Precis innan man går ut på ön här. Ja, då vet ni. Saknar ni den luva, den har dragkedjor på båda sidorna så man kan ta av och på den på något konstigt sätt. Jag har faktiskt inte sett någon sån tröja någon gång. Har du det? Nej. Ja. Ett tips till den som har glömt den i alla fall. Så, nu ska vi gå ut på Lilla Lövö. Men vi ska gå ända till Kittakull. Det är 3,4 kilometer, Abbe. Oj. Tills vi kommer ut på... Och det är närmare. Om vi hade gått den vägen till Kittakull. Den vägen istället. Mm. Så det är närmare. Men då får vi inte gå på de där spångarna. Okej. Shit, vad går jag träd? Dvärgtallar. Det kanske andra gjorde att göra.
som en mask. Jag vaktar efter. Mm. Den kallas även för kopparödla. Det ser jag gömmer sig under grenen så vi ser den knappt inte. Trampa inte på den nu. Nej, jag ska inte trampa på den. Så Abbe, nu är vi framme vid spången. Ja. Nu är det ett par kilometer med träplanka. Ja. Ska du gå före mig eller ska du gå bakom? Du går före. Ja, jag kan gå. Ja, du får välja själv. Det är svårt att ändra sig sen. Eller, alltså jag vill typ... Ja, men du kan gå där. Det kanske känns bättre att gå där bakom. Jag vet. Jag blir rädd emot de här sakerna. Här, kolla här nu. Oj, de är lite gamla de här plankorna. Kolla här, kolla här. Ja. Här är mossen. Shit. Nu är vi framme vid den riktiga mossen. Hur långt är det här som vi kan se? Ja, det är säkert... kanske 2-3 kilometer rakt över så. Oj, jag trodde det var flera mil. Ja, jag vet. Jag kan inte svara på det här rakt på rak arm. Här ska vi inte trampa utanför. Du kan sätta ner foten lite försiktigt. Känner du att det är blött? Ja, jag känner att det är blött. Det är vatten och det svarar liksom, så det svarar inte liksom överallt. Mm. Så det kan vara, på sina ställen kan mossen vara ända upp till 5 meter djup, har jag läst någonstans. Oj. Så det kan vara riktigt farligt att trampa åt sidan. Du som där ute. Ja. Så är liksom, men det är ju ett sånt här lager, beväxt lager överallt. Så det är inte rent vatten. Ja. Nu får vi hoppas att inte plankarna går sönder. Ja, nu fortsätter vi här då. 4 kilometer. Ja, vi har gått 4 kilometer. Nu kör vi. Så där. Nu har vi tagit lite nötpaus. Det nöter. Idag har vi inte blandat egna utan vi har köpt det färdiga. Vi lyxar till det. Det är en Snickers också. Vi får lite energi. Vi har gått 5 kilometer. Spången är väldigt trevlig här. Fantastisk utsikt härifrån våran bänk. Här kommer våran vy. Hur vi ser det när vi sitter här. Mm. Det är det här som är det härliga. Mm. Får unna sig en liten rast. Mm. Jag tror du får en bättre vy däremot för du ser mycket högre än mig. Ställ dig upp då. Jag skojar bara. Ja. Ja, vi återkommer. Jag har gått upp, jag har gått förbi ett antal mycket högre. Oj, det kändes ju bara högre. Ja. Men det var ju lite högt när jag tänkte efter. Ja. Här får man utsikt över mossen. Så järnvägen bara oändligt långt bort. Ja. Går förbi här. Ja.
Järnvägen delar parken i två delar. Ena delen här, andra delen där. Där borta ser du Abbe. Den ön som är där borta. Nej, jag ser inte mig. Där var där vi gick ut. Så gick vi bort så. Så man, vi var inte på stor del av mossen. Den är mycket, mycket, mycket större. Så vi satt ju typ rakt ut där borta och fikade. Och här nere. De här follorna här nere man kan se här. Det är svårt att se i kameran, men där nere var den här brytningen. När man bröt torv. Som man använde till. Vad använde man det här, torven? Vad använde man torven till? Vi läste ju på skylten där nere. Det blir till el och värme. El och värme, ja. Både till industri och till de små hushållen. Mm. Ja, nej, nu ska vi gå över järnvägsbron. Mm. Då ska vi se om vi hittar någon bra ställe på andra sidan att äta. Mm. Och sen liksom utöver. Långt ut. Så ja. Problemet är att i GoPro så ser man inte hur... Lykta. Nej, precis. Ja, det är jag som har komponerat det. Jag har ju komponerat det receptet, det vet du. Jag vet, men det luktar faktiskt. Så där. Då gör vi våran första lilla rätt här. Idag blir det korv stroganoff. Akta så att det där välter Albin, för då bränner vi oss på våra ben. Mm. Idag blir det korv stroganoff. Receptet hur vi gjorde den, det har vi ju en länk på där. Idag värmer vi den inte i påse. Vi gör den i gryta. Så blir det lite... Ja, den får koka lite helt enkelt. Det går bra så med. När vi har lyxen och unna oss det. Får det röra om här. Så där, då har vi ätit. Då lämnar vi Kittakull. Så går vi mot Naturum. Det var 1, vad stod det där? 1,6 till Naturum. Det är lite grusvägg. Sen blir det fin... Fin promenad in i skogen och det igen. Syns om en. Vad är det? Det är en milsten. Vad är det? Det hade man förr i tiden istället för vägskyltar så fanns det en milsten. Så visade den kanske, emellan varje sten var det kanske en mil. Jag har ju inte riktigt påläst på det där. Men det här var ju järn, men förr var de i sten innan det. Där. Nu är vi framme i fågeltornet på de här namnen. Naturum. Naturum heter det. Naturum. Jag har ju varit i parken 2 gånger förut. Och jag har inte hittat detta tornet förut. Men nu har jag hittat det. Kolla utsikten. Ja, fantastiskt. Det skrämmer mig. På den sidan. Det är där jag satt och pratade förra gången jag var här om att jag aldrig varit i det här tornet. Men nu har jag varit här. Jag blev lite höjdrädd faktiskt. Nej, eller jo. Och lite. Alltså, jag ska inte här ser ni hur högt det är. Det är svårt att se i kameran. Ja. Nu ska vi ta några foton och så fortsätter vi. Så där. Då har vi slått läger. Ah, fantastiskt. Det är en fantastisk glänta här alltså. Som har en utsikt över sjön där nere. På andra sidan där borta har vi det där tornet där vi var uppe i förut. Så vi har gått rätt långt idag faktiskt. 14 kilometer blev det. Det var faktiskt 2 kilometer längre än vad jag kom ihåg att det var. Så jag lurade Abbe lite där. Eller lurade han. Jag visste ju inte bättre. Jag kan inte säga det tillräckligt många gånger, men det är fantastiskt att komma ut i naturen.
Man behöver inte åka till fjällen. Det här är lika fint detta. Så underbart. Alla träden håller på att slå ut nu och våren är i sin stora blom. Massor av fåglar man hör nere vid sjön där nere och ja, även här runt omkring lite småfåglar och sånt, men man hör stora svanar och gäss och grejer där nere som gapar och skriker. Fantastiskt i alla fall. Ska vi vila en liten stund, så ska vi laga mat. Gå ner till pumpen här nere och pumpa upp vatten. Det har Abbe aldrig gjort i hela sitt liv. Så det kan vara kul för han att få pumpa på en sån gammal stålpump. Jag kommer ihåg, vi bodde ju på landet när jag var liten. Vi hade ju sån där, så att för mig är det inte lika stor grej, men för han är det en jättesak. Så vi ska titta på den strax. Får ni hänga med också? Ja, syns strax. Ser du pumpen där fram? Men man får pumpa några gånger. Nu kommer det! Nu kommer vattnet. Oj! Va? Ja. Oj! Det är lite så jag står här på sjön. Jag tror att du pumpar en sån pump, va? Ja. Jag pumpar lite hårt där emot. Ja. Jag hade ju sån här på landet när jag var, oj, när jag var liten. Jag vet inte. Jag men därför jag kör en liten pumpa. Nej, nej, lugn nu. Det behöver man inte slösa då liksom. Du vet, när det är torrt i marken och sånt så kan vattnet ta slut även i en sån här brunn. Kan du filma lite mer långsam elden? Ja, men nu ryker den. Okej då. Jag ser ju inte, du är för nära. Kvällsmat. Det är det pasta bolognese. Receptet har vi där. Fantastiskt gott. Vi åt ju korvstroganoff innan. Den var inte riktigt lika god idag. Jag hade kryddat den lite för lite. Får följa receptet bättre nästa gång. Men det här var gott. Så har vi fått igång en liten läggeld. Det var varmt i glöden fortfarande, så vi kunde bara blåsa lite och så hade vi eld. Fantastiskt. Ja, ska vi äta? Då får vi gå och lägga oss. Trötta idag. Ja. God morgon. Nu är det dag 2. Vi har sovit. Lyssnat på fåglarna. Ätit frukost. Och packat ihop vårt läger här borta. Nu lämnar vi den här fina bänken och vår eldstad vi hade där uppe. Så fortsätter vi framåt här idag. Fina gröna ängar en bit här nu. Det är gammalt jordbrukslandskap. Ja. Abbe har fyllt på vatten i vattenpumpen. Jag tyckte han var spännande. Då fortsätter vi runt här, så får vi se vad det har att ge idag.
denna sidan av sjön är det väldigt mycket gammel fin skog här. Mm. Med massa fallna träd och allt får ruttna. Och skogen får ha sin gång som här. Svårt att se i GoPro kanske. Amen. Väldigt vackert. Och även en del fina mossar att gå över på den här sidan också. Kan vi verkligen rekommendera. Det står att vi ska gå till Östra Rockne. Ja, 300 meter bara. Ja, och om vi hade gått till Naturum då är det 2,3. Men vi ska inte gå där, vi svänger av där nu. Vi svänger av runt sjön. Så går vi mot Kittakull istället här när vi kommer till Östra Rockne. Så vi sparar typ 2 kilometer? Ja, det blir det nog. Det kanske går åt håll. Går det bra? Ja, det går bra. Hur långt har vi kvar till Kittakull? Ja, bra! Du har ju koll på kartan. Här är det faktiskt tillåtet att campa. Och här är ju typ, vad har vi? 300 meter kvar till järnvägsövergången där man går över järnvägen i Kittakull. Det här... Ja, en bra campingplats ifall man inte vill gå hela den sträckan som vi har gjort. Kan man ju pausa här. Lite tråkigt bara för man har den här vägen som korsar parken. Som går från, ja, man går ner till Värnamo där. Den brötar lite hela tiden så det är inte det trevligaste bakgrundsljudet kanske. Men det går om man vill. Vi syns i Kittakull. Här framme har vi Kittakull. Så där, då har vi käkat. Nu ska vi upp för bron. Här står det Lövö 5,6. Och sen har vi några hundra meter kvar till bilen också sen. Så då har vi 5,6 kvar, Abbe. Yes. Då kör vi. Yes. Stopp, kära. Så, nu har vi tagit en liten vattenpaus. En 2-minutare. Och så slänger vi på oss grejerna och så går vi igen. Yes. Det är en kämpe. Nu har den trasslat sig där. Den har trasslat sig. Släpp, släpp. Så. Alltså, tack så mycket. Lövö 2,9. Ja. Då stämmer det mina.
Ja, det stämmer. Det var här vi svängde av. Svängde ner igår. Här finns en bra grej också. Ifall någon mår dåligt eller sådär och behöver tillkalla på hjälp. Så står det räddningspunkt där. Nummer 19. Då uppger man det till 112 att jag är vid räddningspunkt 19. Då vet de vart man är. Kan de komma med en helikopter och plocka upp en. Helikopter. Det är svårt att... Men de får där vincha ner då. Ja. Nej, de löser nog det. Ja, då trampar vi på. Vad stod det nu? 2,9? Ja, 2,9. Mm. Så där. Då är vi framme i Lövö. Här kommer en slagen hjälte. Han är trött nu. Vi ska lägga ryggsäckarna här framme och Albin, så ska jag gå och hämta bilen. Det är typ 500 meter. Fixar jag det här. Då ska ni ha tack för att ni har tittat denna gången. Och glöm inte att trycka på den där prenumerera knappen heller. Och kanske en tumme upp om ni gillar det. Och så på notisklockan så ni inte missar en av våra nya videor. Ja, precis. Så ha det bra så länge. Så syns vi i nästa film. Hej då!